Men vi börjar i Malmö där en man i 70-årsåldern fick föras till sjukhus med allvarliga rökskador vid en lägenhetsbrand under natten. Det var vid 2:30 som grannar larmade om röklukt i trappuppgången och när räddningstjänsten kom till platsen så var lägenheten rökfylld. Polisen ska nu göra en teknisk undersökning för att fastställa brandorsaken. Och så här sa Skånepolisen när vi talade med dem tidigare. Det är ju en brand. Först är det ju då rökfyllt i trapphus och brandkåren då lokaliserar en lägenhet där det då har varit en brand i lägenheten. Och lägenhetsinnehavaren där fanns ju där och är för till sjukhus. Och där finns det misstanke om att den är anlagd då. Det är helt enkelt morall ute. Ja, det kan ju vara allmänfarlig vårdsutsätt också. Just det, så är det. Ja. Så att jag vet faktiskt inte rubriceringen i detta läget, men jag har upprättat en anmälan och vi har spärrat av lägenheten också för att kunna klargöra eventuellt brandorsak då. Vet du hur pass allvarligt skadad han är? Nej, han var ju medvetande när vi kom dit och vad jag kan säga så är han avförd med ambulans då. Så att det är oklart vilken status han har, men han var i varje fall medveten när vi var där.